I slutändan så handlar ju valet om vilket Sverige vi vill ha. Vilket land vill vi vara? Ska vi bygga vidare på det som har varit vårt lands styrkor och gjort oss till ett föredöme för så många länder i världen? Jag vill bygga ett Sverige där vi tar tillvara på de värderingar som gör vårt land till ett av världens bästa. Jag är så stolt över att vara en del av det här landet tillsammans med alla andra som också arbetar hårt som också vill att det ska gå bra för varje barn i vårt land. Som vill leva i ett samhälle där vi har gemenskap och kan känna tillit till varandra. Och Tillsammans med svenska folket så vill jag kämpa för vårt land och visa både varandra och världen att vårt Sverige kan bättre. Valet i höst är ett val om Sverige och för Sverige. Och Den 11 september då är det din röst som avgör.